All materia innehåller energi. En energi som vissa tror förenar oss alla. En energi som vissa säger sig kunna känna, särskilt om den utstrålar från en död människa som har varit försvunnen länge. Dessa människor kallar sig synska detektiver. Är de bedragare eller ger de polisen en direkt förbindelse med det oförklarliga? Alton, Illinois. På andra sidan floden utanför St. Louis låg Mary Cowsets hem. Vid middagstid den 25 april 1983 tittade hon ut genom fönstret och såg sin pojkvän Stanley Holiday sitta i sin bil. I was the last person that she talked to. I was in the kitchen, and I was about to prepare something, and she said okay, and she said I'll be right back. Mary gick ut, hoppade in i sin pojkväns bil och de åkte iväg. I just became worried that next morning she hadn't returned, because she was the type of person, if she went out for even a couple hours, she would call back and check on the children. Mary hade försvunnit. En vecka senare dök Holiday upp ensam i New Jersey, där han greps för att ha smitit från en bensinstation utan att betala. Från häktet ringde han till sin syster och poliserna hörde honom erkänna att han hade mördat Mary. Holiday berättade att han trodde att hon hade varit otrogen. Han hade grälat med henne och stannat bilen på landsvägen utanför Peoria. Där jagade han ut Mary ur bilen, högg henne 10 gånger med en skruvmejsel och lämnade sedan liket i buskaget. Holiday vägrade samarbeta i sökandet efter hennes kropp. Först i oktober kontaktade myndigheterna kriminalinspektör Robert Dubois för att fråga om någon nyligen hade hittat ett oidentifierat lik i närheten av Peoria, Illinois. Det hade ingen. Kriminalaren hade inte tillräckligt med personal för att finkamma området, utan kontaktade sin vän Greta Alexander, ett känt medium som bodde i närheten. Alexander erbjuder polisen sina tjänster utan ersättning. Robert Dubois undrade om en kropp hade dumpats i området. Ja, svarade Alexander och kom omedelbart med några ledtrådar. The letter S would play a very important role here. I could hear dog barking, and then I could see a man with a bad hand. And it was like, here I am, come and get me, here I am. I kept wanting to put Mary's hair back on her. And I felt like that it's like I was set aside, and I couldn't get my whole body together. Alexander sa också att de skulle leta efter vatten och en bro. She told us where the body was, told us what the body was wearing, gave us 20 or 21 points of not only identification concerning the body and its position, but also its location. Dubois satte mediets ledtrådar på prov. Han organiserade en spaningspatrull som finkammade en 6 kilometer lång sträcka längs Highway 121 i närheten av Mackinac River. De fann skelettrester, men det var efter ett djur, inte en människa. Mediet insisterade på att de skulle leta igen. Alexander var så upprörd att hon anslöt sig till spaningspatrullen, något hon inte brukar göra. De kunde fortfarande inte hitta kroppen, men Alexander var övertygad om att de letade på rätt ställe. I Alton var tiden på väg att rinna ut för biträdande åklagare Keith Jensen. Om kroppen inte hittades skulle de bli tvungna att lägga ner åtalet mot en mordmisstänkt. I desperation kontaktade även han Greta Alexander. We use the traditional means whenever possible. But when you have the most serious crime you can have, sometimes you resort to extraordinary means. And we were doing it just to find the body. Allhelgonahelgen 1983 träffade Jensen mediet för första gången i hennes hem. Hon bad åklagaren ta med sig ett handavtryck från offret eftersom hon specialiserat sig på att spå i händer. Right away you begin to see pictures, and you feel like you are there, and it's like astral travel. You travel very quickly. I asked her if there was a chance we'd find the body, and she said yes. She says, but I'm going to tell you, you'll either find it now or you'll never find it. I'd asked her who would find the body, and she told us it would be the guy with the bad hand. 12 dagar senare återvände åklagaren tillsammans med polis och en spaningspatrull till området vid Mackinac för att leta en sista gång. De var på väg att ge upp när en polisman plötsligt ropade från flodstranden. Han hade hittat en svårt förmultnad kropp. Huvudet var avskilt från kroppen
och strax intill låg en peruk. Efter nästan 7 månader hade man hittat Mary Cowsets kropp. Med mediets förutsägelser i färskt minne kontaktade Jensen den polis som hade hittat kroppen. Jensen bad att få se polisens händer. He held his hand up and he said, "Oh, you must mean this." And he had twisted his hand in a drill press accident before that. And it was, I guess, kind of eerie to know that she had told us ahead of time exactly who the person would be that found her. Alexanders andra förutsägelser verkade också stämma. Bokstaven S, kroppen hittades av en man som hette Steven. Vattnet i närheten. Kroppen låg bara någon meter från floden. Och huvudet hade lossnat från den förmultnade kroppen. Kommunicerade Mary Cowsets ande med Greta Alexander? Eller kände Alexander energin från det fruktansvärda mordet på Mary? Kan de synska detektiverna nå in i mystikens oförklarliga värld? Marcello Trussi, sociolog och författare, kan inte ge några entydiga svar, men han är mycket intresserad av förutsägelser och de möjligheter de erbjuder. In criminal investigation, the main thing that matters is practical. Does the source give you information that furthers the case or furthers the solution of the case? Well, in the same way, I think here it is reasonable to think not necessarily that Greta was psychic, but that something special, something extraordinary happened here. Skeptikerna skakar bara på huvudet. De anser att hon bara kommer med en mängd allmängiltiga påståenden om siffror, färger eller landmärken som när saken är uppklarad verkar väldigt detaljerade. Folk fyller i det som saknas. Each one of those predictions was so vague as to be totally meaningless. Journalisten Ward Lucas från Denver har skrivit många artiklar där han avslöjar medierna. Efter att ha talat med en av kriminalarna som jobbat med det här fallet skrev Lucas ett kapitel om det i sin bok Synska deckare. Han hävdar att Alexanders förutsägelser var mycket allmängiltiga trots att de kunde låta detaljerade. She will say the initial S has something important to do with this case. Lucas påpekar att S kan betyda vad som helst. Sol, söder, Stanley, mördarens namn. Han påpekar också att mördaren redan berättat för polisen att han lämnat kroppen vid en landsväg som går längs en flod. She says, "I see a bridge nearby." Well, she knows it's a river that's crossed by many bridges. She knows the body was dumped beside the river because that's what the suspect has told the police. Naturally, there's going to be a bridge nearby. Beträffande huvudet som skilts från kroppen säger Lucas att mediet visste att kroppen varit försvunnen i månader. Liket utsattes för väder och vind och förmultningen var ofrånkomlig. Journalisten drog slutsatsen att mediets förutsägelser saknade betydelse. Did it lead police to the body? No. Had nothing to do with where the search was set up. They searched a place where they were going to be searching anyway. And then they filled in the answers to her predictions later. But Greta Alexander did not lead those police to that area. The fact is that they wouldn't have gone again except for her, and they wouldn't have found the body except for her prediction. Coincidence is amazing. A good psychic throws out several things that if she or he hits on are going to amaze absolutely everybody. I det här fallet var fullträffen kanske förutsägelsen att en man med en skadad hand skulle hitta kroppen. Skeptikerna kallar det ren tur. Förespråkarna kallar det bevis på en märklig kunskap. Vilket man väljer beror på om man tror på det oförklarliga. Hur får synska detektiver sin information? Vissa hävdar att människans fundamentala oförklarliga energi överförs genom hennes personliga ägodelar. De synska detektiverna vidrör föremål som tillhör en saknad person och påstår att de kan känna denna fundamentala energi. Det är vad som kan ha hänt i Williston, Florida. Morgonen den 24 mars 1994 sa 76-årige Norman Lewis till sin sambo att han tänkte gå ut och att de skulle ses senare. Lewis lämnade huset i Williston, men han kom aldrig tillbaka. He left everything behind. His billfold, all his ID cards, and his medication. He had glaucoma, and his eye medication was all left behind.
Han försvann i sin bil, en gammal rödvit Chevrolet pickup. Polisen undersökte ärendet, men efter 16 månader hade de inte en enda ledtråd. This was difficult, but they were working awfully hard. I mean, I can't commend them enough on their diligence in sticking with this, because this was a long time. Kriminalassistent Brian Hewitt blev så frustrerad att han bestämde sig för att pröva något han aldrig gjort tidigare. Han ringde ett medium i Florida, Noreen Renier. Basically, we were at a dead end. The leads had pretty much dried up at that point. And, left behind, or he? I had met Noreen and was very confident in her abilities. Well, we tried everything else, and this had been over a year and a few months, and nothing, absolutely nothing. So we very well, we'll go with this. Renier sa att det skulle ta en månad innan hon kunde klämma in Hewitt i sitt pressade schema. She asked me to bring shoes, anything personal. So I had 2 pair of his shoes available and the wallet that he had left behind. Synska personer som Renier hävdar att de ställer in sig på samma våglängd genom vibrationer från en persons ägodelar. Fenomenet kallas psykometri. Brian Hewitt säger att han inte hade berättat någonting om Norman Lewis försvinnande när mediet försatte sig i trans. I get the sensation of being in the air, and I'm in a truck, pickup truck. I'm going downward. Renier lät polisen banda sessionerna. Assistent Hewitt lyssnade ofta genom bandet på jakt efter ledtrådar. I feel the metal, so I must be still somehow in the vehicle. I feel the metal very, very strongly. I feel very dark, but we're not too far from an old bridge or an old... At one point, she was Norman. At another point, she was Noreen. And at another point, she was a truck. The part I remember so clearly, and it's still like locked in a frame, I could just feel going into the air. And I was in my truck and going down. She saw herself going over some type of cliff and falling. She told us that the person we were looking for was still inside a vehicle. She felt herself being encapsulated or surrounded by metal. That we wouldn't be able to see the vehicle because there was so much vegetation. Polisen kände att den synska detektiven var något på spåren. Hon gav dem fler ledtrådar och sa att de skulle vara uppmärksamma på siffrorna 1, 2, 4 och 5 och leta efter tegelstenar, en bro och järnvägsspår. Hon ritade ut ett område på en karta och sa att Lewis fanns inom det området. Kriminalaren försökte tolka hennes ledtrådar. Envist vandrade han över 80 kilometer kors och tvärs över området och blev biten av både insekter och ormar. Området var fullt av djupa vattenfyllda stenbrott och kalkgropar. Efter 2 månader hittade han till slut tegelstenar i närheten av ett stenbrott. Finally got to a spot where he found at least one of the clues. I think we were all getting a little bit discouraged because, like I said, weeks and weeks had gone by. På samma plats, gömd bland buskarna, hittade kriminalaren sedan en gammal bilvåg som liknade en liten bro. Han var övertygad om att han hittat rätt plats och tillkallade dykare för att genomsöka stenbrottet. Men vattnet var så djupt och igenväxt att de inte kunde se någonting. Hewitt avslöjade inte att han följde upp ledtrådar från ett medium när han bad flottan om hjälp. En grupp specialutbildade dykare kom till platsen med avancerade metalldetektorer. Efter nästan 2 dagars sökande började de få tydliga utslag. De visste att något stort låg bland vattenväxterna. Dagen därpå, nästan 2,5 år efter försvinnandet, drog en bärgningsbil upp pickupen med Norman Lewis från 6 meters djup. Rättsläkaren bedömde hans död som en olyckshändelse och fallet avslutades. Mediets förutsägelser verkade ha stämt perfekt. Tegelstenarna, de höga klipporna, något som liknade en bro, vatten och en kropp omsluten av metall. Ytterligare en av förutsägelserna verkade stämma när Hewitt hittade gamla järnvägsspår i närheten av stenbrottet. Häpnadsväckande. Kan Renier uppfatta en energi som vetenskapen inte har upptäckt?
kunde mediet genom att röra vid ett föremål skaffa sig oförklarliga kunskaper. Dr. Gary Posner, grundare av en skeptikergrupp i Tampa, säger att han tvivlar. Had the police come to me under the mistaken impression that I was a psychic, and if I wanted to fool them into thinking I was, and if I had a day, or in this case almost a month, to prepare, I could have come up easily with the same clues that Noreen did, because the evidence was widely available to anyone who wanted to obtain it. Posner hänvisar till tidningsartiklar om den försvunne Louis och hans pickup, där området runt Williston beskrivs. Han påpekar också att en riktig detektiv skulle ha skaffat en karta som hade visat att området var fullt av järnvägsspår och vattenfyllda stenbrott. Posner hävdar att om man hade tagit reda på Louis ålder och vanor skulle man logiskt kunna räkna ut var han befann sig. Where else but submerged in a murky body of water might one hope to find a man and a truck missing for 2 years? Skeptikerna säger att man i efterhand bara minns de korrekta förutsägelserna. Polisen väntar sig aldrig att medierna ska ha rätt till 100%, men det händer att de ökar mediernas trovärdighet genom att anpassa ledtrådarna till fakta. At the end, some of these things we were trying to make fit, to be honest with you, just to see how good she was. Well, 45 is State Road 45, we believe. When she gave us the 2-1, it turns out from his front door of where he was missing from to exactly where we located his body is 2.1 miles. And so I guess we're guilty of maybe making those, trying to make those fit, but they fit so incredibly well. Beror mediernas eventuella framgång på kvalificerade gissningar och efterkonstruktioner? Eller har de speciella förmågor som vi alla besitter? Mothers use it. They used to call it women's intuition. Now they just call it intuition. Policemen use it, they call it hunch, gut feeling. Businessman uses it, he calls it, oh, I just know this is the right way to go. I mean, we all use it, we have a different name for it. I'm still not sure what I believe. I just know in this particular case, it worked. And I'm not ashamed to admit it. And I think she deserves a certain amount of credit. All I can say is that the bottom line is that Norman would have still been 20 feet under the water if it had not been for the clues that we received from the psychic. Visiting a psychic or visiting an astrologer can be a lot of fun, especially if you don't have to spend a lot of money doing it, but it can be great entertainment, and I see nothing wrong with it as long as it's understood that there is no, as far as we know, there is no scientific basis for it in reality other than as entertainment. Om det har någon vetenskaplig grund eller inte spelar knappast någon roll för folk som tror på de synska detektivernas förmåga. De lockas av dragningskraften hos det oförklarliga. Har vi alla dessa gåvor kan vem som helst av oss för ett ögonblick blicka in i en annan dimension och sen aldrig göra det igen. En engångsupplevelse, ett möte med det oförklarliga. Los Angeles 1980. Lockheed Corporation utvecklar topphemlig flygteknisk utrustning till militären. Speditören Etta Smith arbetade där när hon fick höra nyheterna på radion. En sjuksköterska som bodde i närheten av Smith, Melanie Uribe, hade försvunnit på sin väg till arbetet. As soon as they said they were making a house-to-house search for her, it was like I saw where she was. And instantly my mind just said, she's not in a house. And I say my mind, it was like somebody was talking to me, but nobody was there. It was just me. Den överväldigande visionen skrämde Smith. Efter jobbet åkte hon till polisstationen och körde runt den några gånger innan hon vågade sig in. Hon var nervös och rädd för att ingen skulle ta henne på allvar. Kriminalassistent Lee Ryan övertalade henne till slut att berätta om sin vision. Hon beskrev hur någon hade fört bort sjuksköterskan och slängt hennes kropp i en ravin. I gave her statement credibility because she did know something that hadn't been in the newspaper, hadn't been on the radio. She had enough information that we had to go with her as knowing something that was pertinent to the case that we were unaware of at that time. Polisen misstänkte brott i samband med sjuksköterskans försvinnande. De hade redan hittat hennes pickup utbränd, men de visste inte var de skulle hitta henne.
Ryan visade Smith en karta och undrade om hon kunde visa var de skulle leta. And when Lopez Canyon was mentioned, that happened to ring a bell with her, and she indicated with her finger on the map, and at that time I photographed her indicating. And I said, this is the area. It's right here. There's a curve in the road. There's a dirt path going to her, and there's a hill behind her. And this to me was very, very clear. I could not see a body, but I could see white through shrubbery. Smith lämnade sitt telefonnummer till polisen som lovade att kolla upp hennes historia. Han tyckte att hon skulle åka hem, men synerna förföljde Smith som hämtade sina barn och körde till Lopez Canyon. I think I felt compelled to go look for two reasons. One, I desperately wanted to be wrong. And two, I wasn't sure they would look. After getting to the top and getting out, then I started to get a feeling of urgency, you know, just almost a trembling, just a weird feeling. I could feel something very wrong. And I said, I know she's here, I feel it. En kuslig tystnad låg över ravinen och Smith greps av panik. Hon måste därifrån så fort som möjligt. Så fick hon se hjulspår vid vägkanten. But when I reached down and I put my fingers into the dirt tracks where the tires had been, the trauma and the nervousness I was feeling went about threefold. It was like a thermometer going up. I felt like she had been in those marks. Smith hoppade in i bilen och körde i rasande fart ut ur ravinen när hennes dotter plötsligt ropade till. Mom, wait, stop. Well, by the time I stopped, I said, what is it, honey? She said, Mom, I saw something back there. When I saw those white nurse's shoes, I said, oh my God, it's her. All I wanted to do was run. Smith mötte en polisbil och stoppade den. Upprört berättade hon för polismannen vad hon hade sett och var kroppen fanns. Han sa att det inte fanns något hon kunde göra och uppmanade henne att åka hem. Senare samma kväll kom 2 poliser och bad henne följa med till stationen för förhör. Det som för Etta Smith börjat som en oförklarlig vision förvandlades till en mardröm. Smith genomgick ett lögndetektortest, satt i förhör till klockan 5 på morgonen, låstes in och anklagades för mord. I was strip searched. I was cavity searched. I was put in a nasty cell. I mean, I was totally dehumanized. Smith hävdade sin oskuld, men tillbringade de följande 3 nätterna bakom galler tills polisen fick tips om de riktiga mördarna. Hon hade ingen som helst anknytning till de 3 män som erkänt mordet. Några månader senare stämde Etta Smith staden Los Angeles för olaga frihetsberövande. En domare fastslog till slut att polisen saknat skälig grund för att gripa Smith och juryn tildömde henne ett skadestånd på $26,000, avsevärt mindre än de $750,000 hon krävt. Etta Smith har aldrig betraktat sig som synsk. Hon har inte fått några fler visioner om försvunna människor eller något annat. De som tror på det övernaturliga säger att hennes upplevelse är ett klart bevis för att vissa människor har intuitiva krafter som vida överskrider det vetenskapen kan förklara. Parapsykologen William Roll har studerat övernaturliga fenomen i över 30 år. Han är författare och ledare för The Psychical Research Foundation i Atlanta. Han säger att upplevelser som den Smith hade är oerhört vanliga, men att de hör samman med förmågor som många av oss har. People with a psychic sense has that ability to draw on something beyond the limited vision of our eyes and hearing and so forth. And it's accessible by our minds and our brains. There's nothing occult about it. It's just part of our human equipment. Roll tror att högre makter kan ligga bakom Smiths vision, men polisen var betydligt tveksammare. De hade placerat en civilklädd polis i samma cell som Smith för att försöka ta reda på den verkliga anledningen till att hon kände till mordet och att hon trädde fram. Polisen rapporterade att Smith hade en anledning till att berätta för polisen om sina syner. Pengar. Michael Fox var staden Los Angeles försvarsadvokat i målet. The hypothesis was that she'd picked up this information, the source of her alleged visions,
off the street. Smith säger att all information kom inifrån henne själv. I rätten försökte Michael Fox förklara varför polisen inte trodde henne. In the opinion of the department, the polygraph operator, she was deceptive on the polygraph. She gave several conflicting answers, but she also had that information that they figured only the perpetrators could have. Polisen trodde inte på Smiths oförklarliga vision, utan menade att hon hade lyssnat på djungeltelegrafen. Den första som Smith talade med, kriminalassistent Ryan, vidhöll sin tro på att hon talade sanning. She told me that she would help in any way she could, even if it might cause her problems and people might laugh at her. People might criticize her at work. Polisens försvarare är fortfarande övertygade om att Smith ljuger om sin vision. I've never had it proven to me that these things are real. Everything I've read suggests that there are coincidences and that the people are extrapolating information. Hörde Etta Smith rykten som cirkulerade i området? Eller fick hon verkligen en vision? Hon är den enda som med säkerhet vet. Hon säger att hon inte har haft fler visioner. Idag, nästan 20 år senare, har hon fortfarande inte en aning om varför det hände. För henne förblir den hastiga skymten av en annan dimension oförklarad. Synska detektiver blir oftast inkopplade på ett fall efter att någon har försvunnit. Det finns dock ett medium som verkar ha en vidare oförklarlig förmåga. Hon förutsade var man skulle hitta liken av 2 tonårsflickor innan de mördades. Det hände under en av de mest omtalade mordutredningarna i Kanadas historia. Kriminalassistent Larry Miracle i St. Catharines, Ontario, var uppgiven. I 2 år hade han och en kollega letat efter en försvunnen tonåring. Melanie Warner försvann från sitt hem i närheten av Niagarafallen i mars 91. Eftersom de inte hade något att förlora kontaktade polisen en synsk detektiv. Dorothy Allison är ett av Amerikas mest berömda medier. Dorothy asked us for a photograph of the girl, a small item that belonged to the girl. She also asked for the birth date and birth hour of the victim. Med hjälp av dessa upplysningar ställde Allison flickans horoskop. Sen ringde hon polisen och målade upp en fruktansvärd bild. I said they would be this girl found in cement and her leg would be popping out of it. This is what I saw. But during the conversation I said the only thing I could think of, I'm getting another girl. Kriminalassistent Miracle visste inte vad han skulle tro om förutsägelsen, för Melanie Warner var den enda som saknades. När ytterligare 3 månader gått utan framsteg gick mediet med på att komma till Kanada för att hjälpa dem. När de passerade en sjö i närheten av Melanies hemstad säger Allison att hon upplevde samma andliga störningar som under telefonsamtalet. Hon såg fortfarande en annan flicka och något fruktansvärt hade hänt henne. I knew that she was thrown in that water and I knew that her leg would be the first thing to be found. Det var fortfarande obegripligt för Miracle eftersom han inte kände till att någon annan saknades. Så fick han veta att ytterligare en flicka, 14-åriga Leslie Mahaffey, hade anmälts försvunnen. 2 veckor senare gjorde några fiskare en fruktansvärd upptäckt i en närliggande sjö. De hittade ett betongblock i närheten av stranden och det såg ut som om ett människoben stack upp ur det, precis som mediet förutsagt. Dagen därpå fick polisen upp ett betongblock som innehöll bålen. Totalt hittade man 8 block med olika kroppsdelar. Assistent Miracle kallades till platsen. Han utgick ifrån att det gällde flickan han letat efter, Melanie Warner. Han häpnade när rättsläkarna identifierade liket som den flicka mediet hade talat om i sina förutsägelser, den andra flickan, Leslie Mahaffey, som hade försvunnit 2 veckor tidigare. Mediets förutsägelser hade inte hjälpt Miracle att hitta flickan han letade efter. Men, säger han, det fanns likheter med flickan som hittades i vattnet. They were both approximately 5'4", 5'5", about 105 pounds. They each had their normal hair color was brown and dyed blonde. They each wore braces. Now, to come up with a number of similarities in that aspect,
And if you're seeing it in the vision, maybe that's how it was crossed. Polisen koncentrerade sitt arbete på att hitta Leslies mördare, men utredningen kom ingenstans. Det gick nästan ett år innan assistent Miracle återigen kontaktade mediet. Det var i april 92. Dorothy Allison sa att de skulle hitta ett nytt lik inom en vecka, men hon kunde inte säga vem mördaren var. Inte heller den här gången hade någon anmält saknad, men en vecka senare blev Kristen French bortförd och mördad. Enligt Miracle visade sig mediets förutsägelser vara skrämmande träffsäkra. She said she was strangled, and when we recover her, she will be under brush. You will hear trickling water, and there's a culvert. You can actually hear the water running out of the culvert into the small ditch. And right across from there is a large field with a white picket fence surrounding the field. Polisen hade fortfarande inga ledtrådar och när allt kom omkring var det inget medium som hjälpte dem att lösa fallet. Det skulle gå flera månader och inträffa ytterligare ett mord innan Carla Hamoka trädde fram och erkände att hon och hennes man Paul Bernardo var mördarna. Ett av de otäckaste mordfallen i Kanadas historia var löst. Kunde mediet se in i framtiden? Inga skeptiker kan påstå att Allison fick sin information från medierna eftersom hon fick sina visioner innan Leslie Mahaffey anmälde saknad och innan Christine Frenchs kropp hittades. Hur gick det till? Till och med forskare i det paranormala erkänner att denna förmåga att se in i framtiden, kallad prekognition, är oförklarad. How can we possibly get information from events that haven't happened yet? The answer is we don't have any explanation now, and all we can do is sort of take comfort in the fact that there are quite eminent physicists who say this is not impossible within quantum physics. Skeptiker som journalisten Michael Dennett säger att det inte finns någonting oförklarligt med Allisons förutsägelser. Det handlar mer om en önskan att tro. Basically what we try to do as humans is to make logic out of nonsense or things that are unrelated. And so what she said was, I see another case, or maybe I see another case. And from that point on, in other words, another body, then it was just up to this police officer to find the case that fit her prediction. Allison hävdar att hon har arbetat med över 5000 fall under sin karriär. Men det finns ingen officiell statistik över hennes framgångar. Hon kan inte förklara sina visioner och känner inte att hon behöver göra det. I don't go out there trying to make a believer of anybody. I give them what I've got, and then you do what you want with it. And if it isn't any good, then get rid of me. What else can I tell them? Säg vem mördaren är. Hitta mordvapnet. Dessa praktiska frågor besvaras inte i mediernas förutsägelser, enligt skeptikerna. In Canada, that she didn't help solve the crime, she didn't help apprehend the criminal, she certainly didn't help prevent the crime, even though supposedly she saw this vision before it happened. Melanie Warner, Allisons ursprungliga fall, saknas fortfarande. Warners styvfar erkände till slut att han mördat henne och berättade var kroppen fanns, men polisen hittade den inte. Mediet har gett dem ledtrådar, men hon har inte bidragit till fallets lösning. Lyckades Dorothy Allison bara gissa rätt? Eller kunde mediet faktiskt förnimma framtiden? Svaret är enkelt för de som tror på det oförklarliga. Synska detektiver har anhängare inom polisen, men de flesta tvivlar. Det finns andra historier om dessa synska detektiver och deras påstådda förmågor. Den här börjar i en småstad i Arkansas, en plats där inget ont ska kunna hända. 6-årige Morgan Nick leker i köket, glad, säker, trygg. Morgans leksaker och presenter ligger i hennes rum. Hennes mor låter dem ligga kvar och ber för att Morgan ska komma tillbaka. Kvällen den 9 juni 1995 var Morgan och hennes mor på en baseballmatch i knatteserien här i Alma, Arkansas. Mot slutet av matchen tittade modern upp och såg sin äldsta dotter fånga eldflugor och leka i en sandhög. Hon vände ryggen till några minuter och Morgan försvann. Because
because of where we were and because of her age, I knew that she did not, go off by herself. And because it is every parent's worst nightmare, that was my most immediate fear, that somebody had taken her, something had happened. And we acted on that immediately. Den lilla staden skred genast till handling. Frivilliga hjälpte polisen att organisera skallgångskedjor. De tryckte flygblad med ett foto av Morgan och en teckning föreställande den misstänkte. De kontaktade delstatspolisen i Arkansas, trafikpolisen och FBI. Mellan juni och september jobbade 65 poliser med fallet på heltid. De följde upp tusentals ledtrådar, sökte igenom hundratals kvadratkilometer och spårade misstänkt över hela landet utan att hitta några spår efter Morgan Nick. Alla medier som ringde och berättade sina värdelösa visioner om den lilla flickan gjorde bara smärtan tyngre att bära. So far in our investigation, 99% of the calls have been non-useful to us. It's hindered our case financially and also manpower-wise. Polisen säger att de så kallade mediernas visioner är hopplöst tvetydiga, men utredarna följer upp tipsen och medierna. De har en känsla av att någon av dem kanske har någonting att dölja. I believe that this could be the actual abductor trying to maybe give us a hidden message. If we can follow it anyway, it's followed and eliminated from the case. Morgans mor rasar över de synska detektivernas förutsägelser. Hon säger att de bara bidrar till att förlänga lidandet. Anytime a psychic gets involved, there's so much confusion. They call and say they know where there's a body. We can find the head and the body separately. Or Morgan's being held in a cold, dark room and she's being tortured unmercifully. And all that does, it brings torture to us. It does nothing whatsoever to solve the case. It brings no resolution to the case. It only brings confusion. It forces our investigators to follow leads that have nothing whatsoever to do with our case when they could be spending their time on more solid leads. Polisen har hittills tagit emot över 300 samtal från så kallade medier och Morgan är fortfarande försvunnen. The person who abducted Morgan does not exist alone in the world, and there are people out there who know where Morgan is, and I know what's happened to her. So yeah, I do believe somebody could come forth, but I don't think it'll be through psychic abilities. 300 visioner och ingenting. Det är ytterligare en faktor i debatten om fördelarna med synska detektiver. Polisen i Alma kanske inte har någon glädje av synska detektiver, men betyder det att ingen har det? Det finns ingen statistik över resultaten och det är svårt att hitta väl genomförda, objektiva studier av dessa synska detektiver. De instanser som kontaktar medier verkar göra det för att inte lämna något oprövat. If a police officer cannot solve a case, and with the aid of a psychic, we're able to solve a case, I would say that the police officer was not doing his job to use every avenue possible to solve a crime. However, you have to deal with tangible evidence. You can receive a number of tips, but if none of it leads to tangible evidence, then it's of no value to the police service. Före detta polisman Joe Nickel jobbar nu för världens största organisation för skeptiker. The Committee for the Scientific Investigation of Claims of the Paranormal, förkortat PSYCOP. Han säger att synska detektiver är värdelösa och han har en utmaning för dem. If you really believe you have scientific power, tell us, the eager American public, where is Jimmy Hoffa? Tell us, where is the knife that killed Nicole and Ron? Än så länge har inget medium besvarat de frågorna. Betyder det att övernaturliga förmågor inte finns? Det är en frågeställning som i över 100 år har irriterat dem som studerar paranormala fenomen. Forskaren William Roll, chef för The Psychical Research Foundation, har utfört vetenskapliga studier av människor som påstått sig vara synska. Hans forskning har visat att de ofta har förhöjd aktivitet i högra hjärnhalvan. Ett av medierna vars hjärnvågor han mätte var Noreen Rainier. There was indications of alpha wave and also indications that her right hemisphere, the right hemisphere of her brain was more engaged than the left, which again is something that seems to come out in parapsychological experiments, in parapsychological studies. Vissa forskare undersöker också sannolikheten för prekognition, förmågan att se in i framtiden. De anser att Dorothy Allison såg in i framtiden i sina visioner om de 2 mordoffren. Forskarna vill ta reda på om prekognition existerar
och hur förmågan i så fall kan användas på ett praktiskt och lönsamt sätt. De följer börsnoteringarna för att se om förutsägelser om kursutvecklingen stämmer med verkligheten. De som tror på det övernaturliga hoppas att denna verklighetsförankrade forskning om prekognition ska kunna förändra den nuvarande attityden till utomsinnlig varseblivning. Richard Broughton är en av världens främsta inom den vetenskapliga forskningen om parapsykologi. Precognition of itself kind of sounds spooky. How should we get information from the future? But in fact, a number of my colleagues have been looking at a very large database of random event generator experiments, highly controlled, computerized experiments, which they interpret as people being able to access information in the future to help make decisions in the present. Läkaren och skeptikern Gary Posner hävdar att den paranormala forskningen inte är vetenskaplig. Han säger att experimenten borde utföras under mer kontrollerade former och av objektiva forskare. Han och andra skeptiker påstår att inget av testerna kan upprepas och ge samma resultat. There has been no compelling scientific evidence that should cause any rational, scientifically oriented thinker to conclude that the case for psychic power or any other paranormal phenomenon has been made. There has not been a single ironclad, bulletproof case that is convincing. Sociologen Marcello Truzzi håller inte med de tvärsäkra skeptikerna. I think they're wrong. I mean, the fact of the matter is there are strict protocols. The problem of replicability or repeatability is a complex issue scientifically and methodologically. There are so many aspects of the human mind that we don't fully understand or appreciate. I think that too many so-called skeptics are just dismissive and want to close the door. Truzzi säger att det är för lättvindigt att bara bortse från tanken på övernaturliga fenomen. Whatever's going on, though, it is extraordinary. Whatever it is that's going on is puzzling and I think defies current explanations to some degree. Det gör det visst, säger skeptikerna. De är faktiskt så säkra i sin övertygelse att skepticistorganisationer över hela USA erbjuder kontant belöning till det medium som kan bevisa sina förmågor. If you would like to make, some of you like money apparently, and you'd like to make a cool $1 million each, skeptics groups offer that much reward for being tested and proving that you have psychic power. So from all these, and I predict that they won't accept the tests, or if they do, they will fail the tests. It's a sordid, sorry history, the history of psychic phenomena, and there's just no evidence for it. Medierna struntar i erbjudandena och säger att deras resultat är belöning nog. I've been doing this for 18 years. You can't survive doing what I'm doing with who I'm doing if I wasn't good. I've had many people say, well, if you can do it, then why don't you win the lottery? To me, it is more important to find a child, to bring one home safe, than it is all the money in the world couldn't buy that. Om de synska detektiverna är trovärdiga och kan vara till hjälp för polisen är än så länge osäkert. Trots över 100 års forskning har övernaturliga förmågor aldrig kunnat bevisas. Men det finns poliser som anser dem vara ett komplement till övriga utredningsmetoder. Och någon gång ibland gör ett medium en förutsägelse som verkar så exakt att den, när den visar sig stämma, inte låter sig förklaras som en tillfällighet. Den förbluffar oss och får oss att fortsätta grubbla över möjligheterna i mystikens värld.